Visste du att det finns mer än en slottsruin i Alingsås? Själv hade jag ingen aning om detta. Satt uppe, kollade på Google Maps som man gör, kollade efter sevärdheter i området. Hittade Nordlaga slott och Domaringarna och Grävsnäs slottsruin och Willys på Hagaplan. Så jag tänkte att jag skulle gräva ner en lite mer i Nordlaga slott. Så jag sökte på Alingsås slott och så dök det upp ett tredje alternativ. 3 stjärnor, 2 recensioner, Vikaryds slottsruin. Vad var det här för en plats? Det var ingenting jag hade hört talas om tidigare. Så vad var Vikaryd då? Men jag sökte på det också. En köttbord. Jag sökte efter en ruin. Inte att bli ruinerad finansiellt. Det var inte därför jag var vaken klockan 2 på natten. Men var den här Axel Edvin Dixon som lät bygga slottet? Han byggde år 1880 och bara 66 år senare var det helt borta jämnat med marken. Ett helt slott. Varför, undrar jag. Det blev mer och mer av ett mysterium och jag grävde ner mig mer och mer i frågorna. Natten passerade. Jag skulle jobba morgonen därpå, men självklart min chef måste jag ha förståelse. Jag har hittat en helt ny slottsruin. Eller hur? Men nu var det äntligen dags att åka dit. Eller kanske borde sova och jobba först. Så därför tänkte jag att du ska få följa med mig idag. Vi utforskar den här ruinen som är nästan helt okänd. Eller är den verkligen så okänd? Så börjar egentligen historien om Vikaryds slott. Den börjar inte med sten- eller murbruk utan faktiskt med 2 bröder som korsade havet. Och det är inte Axel utan hans farfar James Dixon. James emigrerade från Skottland år 1809. Med framåtsikt och entreprenörsanda grundade han James Dixon och Company. För James bror Robert däremot väntade motgångar, konkurs och nederlag. Men det andra såg en återvändsgränd såg bröderna en väg framåt. Den svenska skogen. Där fanns timret, där fanns sågverken. Där fanns virket som byggde ett nytt imperium. Ett imperium som la grunden till en rikedom som en gång skulle låta Axel resa Vikaryds slott vid Mjörn. Så de gick från konkurs till skogsimperium. Snacka om att gå från träligt till träigt. Som mina skämt. Axels bakgrund var alltså en av pengar. År 1880 så lät han bygga det här slottet. Som han då kallade Ellensdal. Men vem var den här Ellen? Var det någon älskarinna han hade haft tidigare? Vem var Axel? I sin ungdom reste han runt i Europa. Men något förändrades efter hans fars död. Han vände sig mot Gud och gick med i Blåbandsföreningen. En förening för nykterister med en vision av ett tryggt samhälle. Fritt från alkohol och andra droger. Där alla människor har lika värde. En förening som arbetar med Guds hjälp. Man kan ju undra hur det gör med nattvarden då. Kanske samarbetar de med företaget Blåband och dricker ost- och broccolisoppa istället. Nej, förmodligen sparrisoppa. Jag har full förståelse varför Axel blev nykterist. Tänkte själv, du blir onykter och vaknar på en främmande plats. Öppnar dörren och inser, jaha, jag är i 3:e foajén på 2:a våningen. I mitt eget hus. Detta band skulle binda Axel till en väg som förändrar hans framtid för alltid. På en tågresa mötte han William Bratt, en broder i Blåbandet. Och ur detta möte föddes en vänskap. Axel bjöd in William plus familj för en trevlig stund på sitt sommarhus. Vikaryds slott som han hade byggt några år tidigare. Frågan är väl ens om man får gå in här överhuvudtaget och se på ruinen. Verkar inte riktigt som det. Vi får se, jag tänkte gå runt en sväng och så slå en kik. Går det att komma in någonstans så gör det. Annars gör det inte. Familjen Bratt och Axel, de blev väldigt nära vänner. Han betalade till och med deras hyra i Göteborg. Men var det utav ren godhet som han gjorde detta? Eller hade han några andra avsikter bakom beslutet? Axel, 43 år gammal, lät sin blick falla på den unga Nancy. Endast 13 vårar. Han bad om hennes hand samtidigt som han höll familjen i sitt ekonomiska grepp. 5 år senare, när hon fyllt 18 och han själv var 48, då blev hon hans hustru. Äktenskapet bar på skuggor, medan Axel talade om nykterhet i slottets salar och sökte bot för sin mentala hälsa på kurorter i Norge, blev Nancy ensam kvar. Ensam i ett stort hus, ensam med barn och ensam med en make som allt oftare försvann i månader åt gången. Vänskap blev äktenskap. Äktenskap blev ensamhet.
Men ensamheten, den överkom Nancy tack vare sina barn och de många relationer som hon skapade med andra. Hennes fascinering av fotografering fångade många glada stunder på film. Och den där hängboken där borta, det är förmodligen den som var Nancys favorit. Den som hon gillade att sitta under mer än allt annat. Och visst, jag kan tänka mig det. Speciellt typ en varm sommardag när det fläktar lite över Mjörn och sånt. Att man sätter sig där. Det är ändå ett lite trevligt ställe. Problemet är väl att jag inte kan komma in. Tack vare att det är avhängat. För betande djur. Men jag ser inga betande djur. Och är det så att du vill veta mer? Och finns det mer om Nancys liv i en dokumentär på SVT Play faktiskt. Som heter Älskade Nancy. Det finns länkar där nedanför. Den var visst inte lika okänd som jag först trodde. Axel dog vid 77 års ålder. Då började pengarna sina. Då steg skatterna. Då föll grunden för det som en gång reste sig ståtligt vid Mjörn. Ett slott med över 30 rum krävde 7 jungfrur. Nancy hade mot slutet råd med en. Ett slott som en gång fylldes av röster och musik stod nu allt mer tyst. Ett slott byggt för framtiden blev sålt för rivning. Och när dess inventarier auktionerades ut till högstbjudande försvann inte bara möbler och inredning utan minnen, berättelser, ett helt liv. Slottet blev inte längre ett hem, inte längre en symbol, inte längre en dröm, utan en ruin, en skugga, en sorglig påminnelse om allt som kunde ha varit. Men vad hände egentligen till slut med Nancy? Hon levde ut sina sista dagar i en lägenhet i Stockholm, omringad av familj och vänner. Vikaryds slott är inte det enda slott som familjen Dixon låtit bygga. Axels svägerska, Blanche Dixon, reste Tjolöholms slott. Själv nöjer jag mig med att resa tält. Idag har Tjolöholms slott blivit en del av vår svenska kulturkanon. Ett byggnadsminne där det står i norra Halland. Men Vikaryd då? Om det hade stått kvar, praktfullt och pampigt vid Mjörn, hade det också varit ett kulturmärke, en stolthet för bygden, en plats för tusentals besökare. Istället blev det en ruin, en tystnad, en påminnelse om en familj vars historia skilde sig från andras. Grundens stenar finns kvar, men kommer historien leva vidare lika länge som ruinen? Men ett mysterium lever fortfarande kvar. Varför kallade Axel slottet för Ällenstad? Du kanske har någon aning om det? Lämna gärna en kommentar nedanför i så fall. Hur vackert som helst, hela omgivningen, alltihop. Hur otroligt vackert som helst. Men att ta sig hit, jättesvårt. Hitta hit, svårt. När man väl kommer hit finns det ingenting att göra. Så vad har jag för slutgiltiga tankar om den här ruinen här uppe i Vikaryd? Jag antar att ni redan vet det, men det är inte värt det, enligt mig, helt och hållet. Det finns ingenting att göra, ingenting att se egentligen heller, eftersom man inte kan gå in till den. Det man kan göra är att ta en liten promenad. Jättetrevligt om du bor i området, men det är inte värt att åka hela vägen hit för. Bor du i Alingsåstrakten så är det ju nära och bra. Det finns ju sjön Mjörn intill. Det finns lite stränder och sånt där som man skulle kunna gå ner och bada vid. Dock vet jag inte om det riktigt är säkert just där, men det är också en möjlighet. Jag kommer göra lite fler videos på ställen kring Alingsås, runt Alingsås. Jag har gjort en redan på Antengrävsnäs järnväg. Den finns länkad här, så kolla in den härnäst. Den är lite trevligare än den här. Och snart kommer väl en video också på Grävsnäs slottsruin. Jag är inte riktigt säker på om jag kommer göra den ännu eftersom hela slottet är täckt av byggnadsställningar fortfarande. I vilket fall som, ta hand om dig så syns vi i nästa video.